Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender. Och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. Den här videon går igenom övningen podium som står på sidan 70 i boken. Och i den här övningen ska vi göra ett podium som ser ut ungefär så här. Videon är gjord med Blender 3.3.0 beta. Vi startar i Blenders startfil och markerar allt och tar bort det. Sen lägger vi till en cylinder. Shift A, Mesh och cylinder. Och så zoomar jag in här. Använder jag kommatecknet på det numeriska tangentbordet och sen scrollar jag ut lite grann med scrollhjulet på musen. Vi ska skala ner cylindern i höjdled och då är det S för att skala och Z för att enbart skala i Z-led, alltså höjdled i Blender. Och så rör jag musen närmare mitten av markeringen. Och bekräftar med Enter. Podiet ska ha två steg så vi duplicerar den här delen av cylindern och flyttar den. Och då tittar jag i frontvyn genom att trycka ettan på det numeriska tangentbordet. Sen duplicerar jag den här cylindern med Shift D och begränsar förflyttningen som följer sen till Z-led genom att trycka Z. Och så rör jag den här nya cylindern uppåt så att den ligger ovanpå den första. Så där. Sen skalar jag ner den nya cylindern i X och Y-led. Och då trycker jag alltså S och Shift Z för att utesluta Z-axeln från skalningen. Och så rör jag musen inåt så här. Så där. Ja, nu är det bara att spara filen och sen är det klart. Det var det. Tack och hej.